God kväll och varmt välkomna hit till Riks. Välkomna till en frågestund som vi kör här på Riks med två sverigedemokratiska politiker som jag tror att ni känner igen. Ja, Henrik Winge och Tobias Andersson. Välkomna. Tack så mycket. Hör ni mina herrar, Sveriges Television sänder ikväll en så kallad statsministerduell mellan Magdalena Andersson och Ulf Kristersson. Hur mycket tror ni att den duellen kommer att handla om problem som ert parti har varnat för så länge ni har suttit i riksdagen? Tobias. I väldigt hög utsträckning. Men den riktiga frågan är ju varför Jimmy Åkesson inte är på plats där. Ja. Henrik, vad säger du? Det kommer låta som att de båda kommer försöka låta som sverigedemokrater. Mm. Men ingen kommer kunna göra det trovärdigt. Och det tror jag man kommer att se när man tittar på den här debatten. Bra. Titta gärna här på Riks istället för att vi kommer att ha en frågestund här. Elin, du ska berätta lite vad vi ska göra. Ja, vi ska samtala med Henrik Winge och Tobias Andersson. Men de ska också få svara på era frågor. Så har ni saker som ni vill fråga dem, ställ dem i chatten så kommer vi fånga upp en del av dem. Ja, och vi kommer att hålla på i en dryg timme. Och eventuellt kommer vi att fånga upp lite av det som sägs i statsministerduellen, det så kallade. Vi får se hur det blir med det. Men fokus ska ligga på era frågor, så ställ dem i chatten på YouTube. Men allra först, Henrik och Tobias, vi har ett tåg här framför oss. SD-tåget, segertåget. Du, Tobias, du och jag var ute och åkte det här tåget en gång, kommer du ihåg det? Det stämmer. Hur kändes det? Det kändes ju fantastiskt och det roliga tyckte jag var, det var vi stod ju faktiskt där och väntade på att få åka tåget med stort T. Mm. Ja, och då var det många andra som gjorde precis samma sak. Vi pratade ju om, men varför står de här människorna här? De har stått ett bra tag precis som oss. Och sen så kom segertåget och man såg dem skena upp i ansiktet och nästan så här, blev en ansamling liksom och alla skulle på. Där hade de ju precis som oss väntat på att få åka tåget med stort T. Ja. Du, Henrik, du ska få svara på den svåra frågan. Vad betyder det här? Varför klär man ett tåg i SD-Sverige? Jag tror att det betyder jättemycket. Alltså jag tycker att när det här tåget började rulla så det gav någon sorts vitamininjektion in i hela valrörelsen. Alltså jag uppfattade det som att det var då det kändes att nu är det på gång. Mm. Det här kan bli riktigt, riktigt bra. Och jag tror att det är jättemånga, eller jag vet att det är jättemånga som har blivit jätteglada när de har sett det här tåget rulla in. Alltså man står där i tunnelbanan i morgonrusningen och det är kanske deppigt och lite kyligt och sådär. Och så kommer det här. Det är klart att då känner man så här, det finns, vad säger man, efter regn kommer solsken och sådär. Det finns hopp. Ja, det finns hopp. Jag är jätteglad. Jag tycker att det var otroligt roligt att se. Jag är glad att vi fick genomföra det. Ja, du, enligt siffror som vi har fått från SIFO så har 75% av svenska folket nåtts av det här. Ja, jag känner till alltså att det här tåget existerar. Jag tänkte också säga i början att, eller fråga er, ni har ju också haft ert parti här en folkfestturné med Jimmy Åkesson och Jessica Stegerud. Ska det vara kul att vara sverigedemokrat, Tobias? Vad säger du? Ja, men det är ju kul. Och vi försöker ju bara säkerställa att allt fler tar del av den fantastiska gemenskap som vi har internt i partiet och alla som sympatiserar med oss som dyker upp på de här tillställningarna. Och jag tycker att det ofta är talande hur mycket folk som Jimmy drar till sina tillställningar och sen så ser man när andra partiledare kanske besöker samma stad någon dag senare eller någon dag tidigare och man märker att det finns inte alls samma momentum. De utgör inte samma folkrörelse som vi gör. Mm. Vad säger du, Henrik? Behövs det också lite glädje och stolthet i detta? Liksom, absolut. Ja, men så här, det är mycket elände i samhället med kriminalitet och allt det här. Va? Det är klart att då behövs det också en känsla av att vi kan lösa det här. Det går faktiskt att vända den här utvecklingen. Och det är precis som Tobias säger, att andra partiledare tömmer ju torg medan Jimmy Åkesson fyller torg. Ja. Det är ju verkligen så. Så det kan vara tusentals människor som tittar på Jimmy Åkesson. Det finns ingen annan politiker i Sverige som kan åstadkomma någonting sånt där. Så att det, och det är klart att det betyder någonting. Det är klart att det ger en känsla av hopp. Och jag känt det när jag åkt runt i valstugor och träffat både sympatisörer och allmänheten. Att det finns en känsla kring Sverigedemokraterna i det här valet. Som, det kan gå precis hur bra som helst. Det har aldrig varit så lätt att vara sverigedemokrat. Det har aldrig varit så lätt att prata med grannar, vänner och bekanta, släkt och vänner. Så det tycker jag verkligen att man ska göra nu. Alltså det är val på söndag. Varje röst räknas. Man borde passa på att prata med människor om det. Berätta att man tänker rösta på Sverigedemokraterna. Jag är helt säker på att man kommer bli förvånad över hur många av ens vänner som kommer göra samma sak. Va? Och få med sig folk till valstugorna nu. Eller valunerna, ska jag säga. För att det betyder någonting. Vi ska ju engagera våra tittare lite ikväll här och de ska ju få ställa frågor. Men ni har ju båda varit ute och kampanjat intensivt. Henrik, vad skulle du säga? Jag förstår att människor frågar om allting, men några dominerande teman som människor har varit fram och pratat om i valstugorna? Det som jag tycker är mest tydligt det är att det är så otroligt många människor som är nyfikna på Sverigedemokraterna. Alltså på ett helt annat sätt än tidigare och faktiskt vill veta lite grann om vad vi står för. Och om man pratar med dem en stund så är det många av dem som sen kommer rösta på Sverigedemokraterna. Alltså trösklarna
rädslorna för att bli sverigedemokrat har nötts ner. Det är mycket enklare att bli sverigedemokrat idag. Sen är det ju såklart, det är kriminalitet folk vill prata om naturligtvis. Det är elpriser och det är en massa andra saker. Men just det där att jag känner att man når fram på ett annat sätt idag. Folk är öppna för det. Folk har ju sett hur det blev både med den borgerliga regeringen i 8 år. De har sett hur det blev med Socialdemokraterna i 8 år. Det är klart att man vill det är kanske dags att ge Jimmie Åkesson chansen nu. Mm. Jag tror att många tänker så. Så att det är nog det som har präglat, tycker jag, den här valrörelsen. Och Tobias, du är ju också ute mycket på skolor. Du leder ju Ungsvenskarna. Vad frågar de om ut på skolorna? Nej, men det finns ju både lite lustiga frågor och mer seriösa frågor. Jag vet, Dagens Nyheter skrev en artikel om mig idag. De följde med mig på ett skolbesök. Och den frågan jag fick flest gånger då, det var vad jag bänkar. Så det, ja, du tar det bänkpress? Av DN eller av eleverna? Av eleverna, inte DN. Den frågan. Vad svarar du då? Ja, du vill aldrig veta det. Nej, men grejen är att jag kör mest med hantlar. Okay. Och då har jag varit ärlig och sagt att jag tar alltid de största. För det brukar vara ungefär 46-48 kilo. Mm. Och det brukar vara ganska lagom. Men det är ofta den frågan. Men jag ska återkomma till valstugorna och sådär, för jag har varit runt i alla valkretsar i Sverige nu och känt det stödet som finns. Och förra valrörelsen, då var det många som kom fram, de ville ha mer djupgående information, de ville ha ett flygblad. I år har jag kanske delat på riktigt 10-20 flygblad, för de kommer fram och vill ha produkter, eller de kommer fram och vill ta bilder. Folk känner till vår politik nu på ett helt annat sätt, upplever jag det som. Jag behöver inte informera någon med ett flygblad, de kanske har någon fråga, ställer den direkt till mig, jag svarar, de är nöjda. Men det är ingen som kommer dit och säger, kan jag få lite att läsa om? Nej. För de vet redan vart vi står på ett sätt som jag inte upplevt tidigare. Och då är inte bara lag, ordning och migration, utan de vet överlag vart vi står politiskt. Vilket syns i att vi ökar förtroendemässigt inom en mängd olika sakpolitiska områden. Inte bara våra stereotypiska kärnfrågor. Jag tror vi ska återkomma till det sen. Men innan vi släpper in tittarna och Elin här, så tänkte jag ta något dagsaktuellt. För idag, onsdag då, när vi spelar in det här, Henrik, så kallade du och Jimmie Åkesson, din partiledare här, till pressträff för att presentera, vad ska vi kalla det, några ingångar in i en eventuell framtida regeringsförhandling. Kan du berätta lite kort vad det handlar om? Det handlar ju om att vinner vi det här valet nu på söndag, då är det dags att sätta sig och regeringsförhandla på riktigt. Alltså, och då handlar det ju om att vi behöver få genomslag för vår politik för att kunna släppa fram en regering. Och det var det som vi pratade lite grann om idag. Vi presenterade 8 stycken förslag som är då förslag som vi kommer att spela in i sådana förhandlingar. Mm. Och vi visade också på vilken detaljerad nivå som de här förslagen är. Alltså det handlar inte bara om några övergripande tagningar om att vi ska minska invandringen eller skärpa straffen. Utan det står inte så här, vi ska fixa brotten. Alltså. Nej, utan det är detaljerat. Vi har ett 100-tal sådana här ganska detaljerade förslag. Både precis vad det är som ska göras och också när det ska göras. Så att man kan följa upp det sen. För det handlar ju om att vi behöver kunna bevaka då de här intressena under mandatperioden. Vi kan inte bara släppa fram en regering och sen hoppas att det ska... Ja, lita på att det faktiskt ska genomföras. För att, så att säga, vi vet alla hur politiker pratar mycket innan val, men sen så vi kommer ju se till att de levererar efter valet också. Och så det var det vi diskuterade idag. Och, det var ju mycket fokus på alltså, trygghetsfrågorna, om jag förstår det. Ja, men vi presenterade 8 stycken förslag idag, och det var på det kriminalpolitiska området. Just det. Men vi har ju som sagt ett 100-tal förslag på alla politikområden egentligen. Så att, men vi presenterade just 8 stycken idag då. Och resten har vi inte presenterat än, men det kan ju hända att det kommer längre fram. Tobias, du är ju rättspolitisk talsperson, och Jimmy sa ju här idag att ni kommer ju kräva att tryggheten ska vara överordnat allting annat. Alltså inga eventuella besparingar som behöver göras i statsbudgeten ska drabba arbetet med tryggheten. Har människor pratat om det under valrörelsen? Kommer de fram till det och pratar brott och kriminalitet och straff med längder och så vidare? Mm. Lag och ordning är den viktigaste frågan i den här valrörelsen. Det säger alla mätningar, det säger min magkänsla när jag är ute och träffar svenskar. Det är också den frågan som jag anser att Sverigedemokraterna har haft rätt i längst tillsammans med migrationen. Det är en av våra absolut prioriterade frågor. Och jag tror att den enkla anledningen är för att den spiller över på alla andra sakpolitiska områden. Det fanns en tid när näringspolitik, det var arbetsgivaravgifter och momsatser. Nu handlar det om hur garanterar jag att vi minskar stölden i min butik, hur säkerställer att min personal är trygg. Det fanns en tid när kulturpolitik, det handlade om vad har vi för bidrag och hur bygger vi upp det här, vad ska operan spela för någonting. Nu handlar det om men hur ska vi säkerställa att svenska skattemedel inte går till islamistiska fundamentalister. Det fanns en tid när skolpolitik, utbildningspolitik handlade om vad ska rymmas i läroplanen och hur garanterar vi kunskapsfokus. Medan nu är det hur garanterar vi tryggheten för eleverna, hur ska vi ha skalskydd, ska vi ha passerkort eller ska vi ha metalldetektor också. Alltså det spiller ut över allting. Och kan vi inte
inte garanterar tryggheten, då kan vi inte säkerställa bra förutsättningar på något annat sakpolitiskt område. Nej. Och det är därför väljarna prioriterar det över, så därför Sverigedemokraterna gör det, och det är därför vi måste börja där innan vi kan ta itu med de andra samhällsproblemen. Mm. Bra, vad säger du Elin? Har det kommit in några frågor? Det har kommit in väldigt många frågor. Okay. Vi börjar med en fråga från I Can't Wait, och den är till både Henrik och Tobias. Vad fick er att gå med i Sverigedemokraterna? Henrik? För mig var det här var någon gång runt 2010, och det var för att jag såg konsekvenserna av massinvandringen i mitt bostadsområde, i de skolor jag gick i, och också vad det fick för konsekvenser för välfärden, alltså hur det inte fanns resurser då till, i mitt fall så handlade det om äldreboenden och sådär, jag såg att det blev allt sämre och det var mer eller mindre misär, där fanns inga pengar, man behövde spara i kommunen. Men då, när det gällde integrationssatsningar och när det gällde flyktingmottagning och annat, då fanns det precis hur mycket resurser som helst. Och då hade ju de här trygghetsproblemen också börjat. De har eskalerat de senaste 10 åren. Men de hade börjat redan då, man kunde se dem. Så det var den frågan som gjorde att jag till slut engagerade mig. För jag tyckte att alla andra svek. Alltså andra partierna uppenbart, men också journalister, opinionsbildare. Alltså alla de som borde ha koll på samhällsutvecklingen och faktiskt ta ett ansvar och se att vi är på väg i fel riktning. Alla de valde den lätta vägen ut och vågade inte prata om migrationen. Det var bara Jimmie Åkesson och Sverigedemokraterna som faktiskt gjorde det. Och då fick det mig till slut att faktiskt engagera mig. Tobias? Jag växte upp på landsbygden, och det är svårt att veta om man efterromantiserar, men jag kände en stark trygghet och en tillhörighet till de som bodde där. Jag kände att det fanns en stark grannsamverkan, jag kände att vi vill ändå ungefär samma saker. Vi är ganska olika, men någonstans så vill vi alla att det ska vara tryggt här, vi strävar åt samma håll. Och desto äldre man blev, desto fler delar av samhället stötte man ju på. Man spelade fotbollskupp i någon förort, eller man började gå på en större skola och sådär. Och helt plötsligt så insåg jag att den här typen av tillhörighet som jag kände lokalt, den fanns ju inte på en aggregerad samhällsnivå, utan tvärtom så var Sverige ett ganska splittrat land, och det hade inte jag upplevt. Och när man väl stötte på det och de kulturkrockarna det innebar, så kände jag att men vänta lite, varför ser det ut så här? Varför strävar inte vi efter samma håll? Varför beter man sig på det här sättet? Varför är jag en främling i den här delen av min kommun? Eller vad det nu är. Och desto mer jag funderade på det, desto mer insåg jag att det var en konsekvens av politiskt fattade beslut. Så jag blev medlem 2 år efter Henrik 2012, och engagerade mig året därefter. Mm. Du, jag kom bara att tänka på när du sa det med romantiserad bild, för det är det som vänstern brukar dra. Mm. Att Sverigedemokraterna står för någon slags romantisk bild av Sörgårds-Sverige som aldrig har funnits. Men det är så märkligt att så många känner igen sig i det som du beskriver. Mm. Är vi alla hopplösa romantiker då? Jag kan också känna igen det där. Nu ska vi se om det kommer in någonting här. Oj, vad är det här? Jaha. Wow. Ja, Elin, har du koll på det här? Det här enligt uppgift är Jimmie Åkessons favoritpizza. Precis. Och du vet ju vad det är. Ja, just det. Det var ju så att det har kommit en artikel i Expressen idag. Det har ju tydligen varit interna bråk i Sverigedemokraterna angående Jimmie Åkessons pizzasmak. Och Jimmie Åkesson säger någonstans här i någon podd, tror jag, eller vad det var, i någon intervju. Mm. Min absoluta favoritpizza är en variant på gyrospizza. Förutom de rimliga ingredienserna på en sådan, så behövs färsk vitlök, jalapeno, champinjoner, stark sås och pommes frites. Ja, det... Slutcitat. Mm. Så att ni ska, sakta men säkert ska ni få smaka här och under kvällens lopp bedöma Jimmie Åkessons pizza. Jag har råkat ut för den här tidigare, kan jag säga. Men, ja. Men det viktiga tycker jag är just att det är gyros. För i Skaraborg där jag är ifrån, då är det ju fläskkebab som gäller. Okay. Och sen när man då kommer upp till Stockholm och man får den här nötfärsgrejen som de bara svarvar i de här långa stängerna, då blir man ganska missnöjd. Ja, så ja. Kebabvarianten är i alla fall korrekt i min smak. Mm. Ja, vad säger Henrik? Men alltså det är stark, men visst, ja. Okay. Det är en stark partiledare. Vet du. Det är ju det, alltså. Men ja, visst. Ja. Ska vi gå vidare med fler frågor? Har du några? Det gör vi. Mm. Vi har en från Mr. Entrémattor. Mr. Entrémattor. Okay. Han skriver, jag ser många som går omkring med SD-kepsen i staden. Det var ju ingen fråga i och för sig, men... Mm. Det var kul att höra. Då ska vi få omformulera det till en fråga. Ja. Du pratade förut om produkter. Mm. Människor kommer till valstugan och ber om produkter. Oh ja. Är det kepsar och knappar och grejer? Eller? Allt de kommer över. Det är helt galet. Desto mer, desto bättre. Och när de har fått allting vill de ha till sin kompis också. Mm. Så det är väldigt dyrt. Den här valrörelsen är väldigt, väldigt dyr. Jag kan misstänka att ni på Sergels torg, när du har varit där, som jag sett. Det går åt saker otroligt. På ett löpande band. Alltså, jag tror vi blev av med 3000 armband på bara några dagar i början. Alltså, det är helt otroligt. Det kommer gäng med ungdomar som bara vill ha det vi har, om vi har pins, om vi har såna armband och kepsar förstås, men alltså
det blir till slut, alltså det blir ohållbart rent ekonomiskt. Vi kan inte dela ut de här kepsarna på det här sättet. Det är helt otroligt. Hade vi vetat att det var på det sättet, så hade vi liksom såklart beställt mycket mer inför valrörelsen. Men det säger någonting. Alltså folk vill komma tillbaka till sina skolor med de här keperna på, och de vill ha armbanden, de vill visa upp sig. Och det är så spännande, för att det är verkligen folk från hela stan. Alltså det är folk från innerstan, men det är också folk från förorterna som kommer in. Alltså de åker ut sen igen till Kista och Hjulsta och så här, med de här kepsarna och med de här banden. Jag är helt övertygad om att vi kommer se det i eftervalet här nu, att vi måste ha ökat jättemycket bland unga människor i förorterna. För att och det är så spännande att prata med dem, för då säger de så här att de förstår ju vad det är vi säger, för de har ju sett de här problemen. De är inte så präglade av det här liksom, SD-rasister och allt det här som har dragits i media. Det är inte deras verklighet, utan deras verklighet är det som faktiskt händer i de här förorterna. De ser ju det. Och så är det någon, kan det vara någon som säger så här, ja, men de vill utvisa dig och de vill utvisa dig. Men vi är inte kriminella, varför skulle de utvisa oss? Det är inte det handlar om. Det handlar ju om att människor som kommer hit och begår brott, det är klart att vi ska vara stenhårda mot dem. De sabbar ju för oss, det är ju våra skolor de sabbar. Mm. Jag tycker att de samtalen har varit helt otroliga. Jag tror att vi ökar jättemycket i förorterna runt om i stan. Alltså. Det är kul att du säger det, för varje besök jag gjort runt om i hela landet, så det har funnits ett par saker som varit återkommande från partiföreträdarna lokalt. Och just det starka stödet de har känt från framförallt ungdomar, men överlag personer med invandrarbakgrund. Det har jag fått höra vart jag än har besökt. För jag frågar alltid så här, vad är nytt den här valrörelsen? Vad känner ni som ni inte kände sist? Vart jag än har åkt så har de sagt att det är så många ungdomar med invandrarbakgrund som kommer fram och är positiva på riktigt. Och är de inte positiva så är de åtminstone nyfikna. Och det tror jag att vi kommer se. Det kommer nog vara en chock för många. Bra, Elin, har vi fler frågor? Eller ska jag jag tänkte bara höra vad Tobias tyckte om pizza. Nu är den ju lite kall. Vilket jag tror att den var nog bättre för kanske en halvtimme sen eller någonting. Okay. Men jag ska äta sig omgående. Ja. Så det vet jag. Nej, men jag ska vara helt ärlig och säga att när jag var lite yngre, då gillade jag också att ha pommes på pizzan, för man tänkte man maxar det så mycket mat som bara går liksom, ska det vara på den. Nu har jag någonstans landat i att pommes frites görs inte bäst på pizza. Det är min strikta uppfattning. Men i övrigt så uppskattar jag ingredienserna, och pommes är aldrig goda kalla eller när man mikrar dem dagen efter. Så hade de varit borta så tror jag att det här hade varit en toppenpizza. Men den har sting, som du sa, Henrik. Ja, men den är lite stark. Jag skulle tycka att käka en hel sån här, då skulle man vara lite, men en liten bit säkert. Alltså Expressen skriver en artikel runt narrativet att det är konflikter inom SD runt den här pizzan. Så att vi kan konstatera att det finns vissa meningsskiljaktigheter. Ja, alltså det är ingen kulle jag väljer att dö på. om Jimmy säger att det här är pizzan som gäller, då kommer jag vara okej. Då äter jag den här pizzan liksom. Men så länge vi får olika åsikter om pizzor så kommer jag välja något annat. Ja, jag förstår. Ni får kommentera om ni har provat Jimmy-pizzan. Precis. Vi fortsätter. Cobra Kai Dojo frågar Henrik, hur mycket tar du i bänkpress? Det var kul faktiskt, för när Tobbe snackade om det här. Vad sa du? 46-48, det är inte ens 100. Ja, per hand, med hantlar. Ja, och det är inte ens 100. Nej. Men det är med hantelpress eller med bänkpress? Ja, just det. Är det besvärligare med hantlar? Nej, men jag tänkte att han slingar sig ur det. Ja, men jag vet inte, men alltså... Är det hur man maxar alltså? Ja, din maxlyft i bänkpress. Vad tror du? Eller vet du? Alltså jag vet inte vad det skulle vara nu. Mm. Men vad är det som du har tagit? Men jag har ju tagit 100. Okej, okay, bra. Men det var därför jag tänkte, för Tobbe, jag har alltid tänkt att du tränar ju gymma hela tiden. Du måste ju ta mycket mer. Men så ligger du där och ligger på... Nej, men jag tror vi missförstår varandra. Det är klart, hantelpressen, det blir en helt då annan... Då har jag ju sammanlagt, jag kan köra med 50 kilo hantlar, men det finns väldigt sällan. Men jag körde vanlig bänkpress häromdagen, och då körde jag 5x7 på 100. Så 120 vet jag att jag tar nästan vilken dag som helst. Nej, vi ska inte komma in på det här. Jag ska inte dra mig igenom. Men vi har ju gym här faktiskt. Vi skulle ju faktiskt kunna gå ut. Nej, men så här, faktum är så här. Jag har inte... Alltså, det är ju sådär när man får barn och sådär. Nu har jag två småbarn hemma och sådär. Det liksom, jag har inte hunnit träna mycket de sista åren. Alltså, så att jag tror nu så skulle det nog inte vara några imponerande siffror. Men du har ju boxats lite för också, har du inte? Ja, precis. Ja, men det är samma sak där. Det har ju liksom inte heller hunnit med så mycket på sista tiden. Så att, ja, det blir ju lite det där när man får små barn. Liksom. För ni, mina herrar, jag tänkte, det här med bänkpress är säkert något som många är väldigt intresserade av, för många män och sådär. Men jag tänkte ta en fråga, som jag tror berör väldigt många, nämligen den ekonomiska lågkonjunkturen. Vad skulle ni säga? Vi har inget valresultat. Jag förstår att ni vill absolut inte ta ut något i förskott. Och det är ju jämnt, så att, vi vet ju absolut inte hur det kommer att gå.
Om ni skulle få majoritet, om ni hamnar så att ni får ett visst ansvar över regeringspolitiken, hur oroliga är ni för den här ekonomiska krisen som kanske bara har börjat? För då får ju ni ta hand om den. Ja, risken är ju stor att den kommer prägla hela mandatperioden. Mm. Alltså, så som det ser ut nu. Ingen vet ju. Men risken är ju att vi går in i en rätt dyster ekonomisk period nu, och det kommer ju påverka reformutrymmet. Det vill säga att man kommer kunna göra färre saker helt enkelt. Det kommer finnas mindre pengar att göra satsningar för statens del. Och det är ju en nackdel. Men om man ska försöka se någonting positivt i det, eller i varje fall försöka se möjligheterna med det, så tror jag att det som händer nu, alltså att elpriserna ökar, matpriserna ökar, räntorna går upp, alltså folks levnadsomkostnader blir dyrare. Det gör att folk blir också mer medvetna om att allting handlar faktiskt om prioriteringen. Mm. Man kan inte få allt. Och det är ju lite det för som vi har försökt att förklara under ett antal år, att så är det även för staten. Vi har inte råd med allt. Vi kan inte ha världens högsta invandring och världens dyraste integration och världens högsta bistånd och samtidigt betala då för till exempel den sjukvård vi vill ha, eller den a-kassa vi vill ha, eller de pensioner vi vill ha, utan vi måste prioritera. Mm. Så jag tror att det kan bli lättare kanske att förklara det och att få en förståelse för att när man till exempel skär ner då på vissa kostnader, för bistånd till exempel, att det handlar inte om att man gör det för att man vill det i sig eller för att det på något sätt är en ondska idé, utan det handlar ju om att man behöver prioritera. Så att jag hoppas på det, för att det är ju trots allt så att även om reformutrymmet minskar, så finns det, den svenska staten slösar enormt mycket pengar. Och det slöseriet skulle vi kunna minska på och då ändå göra satsningar. Kan du nämna några punkter som du kan tänka att man ska sluta slösa? Alltså, ja, men jag nämnde biståndet till exempel. Alltså, Sverige betalar ut enorma summor i bistånd varje år till andra länder. Och det där är ju pengar som många gånger går rakt in i korrupta fickor. Alltså, det är pengar som inte används alls till det man tror. När man tänker bistånd så tänker man att det borras brunnar och byggs skolor och såna här saker. Det är bara en liten del av det som går till det. Massor av de här pengarna försvinner ut i korruption och på olika sätt. Många gånger, det finns ju vissa som hävdar att det finns inte ett krig som har förts i Afrika de senaste decennierna där det inte har varit vapen som har finansierats med svenskt bistånd. Pengarna går till krigsherrar och så vidare. Alltså, där finns enorma summor att spara in helt enkelt. Integrationssatsningar. Alltså, jag tänkte ju säga det, för det finns ju säkert en stor irritation hos många av er väljare att man känner att pengar går väldigt mycket till människor som kommer hit. Alltså, det är ju så, som jag nämnde, liksom ett av skälen till att jag faktiskt engagerade mig i det här överhuvudtaget från början var just att jag såg hur man sparade in på den här äldreomsorgen och så la man pengarna istället på integrationssatsningar. Hur mycket pengar som helst man betalar ut till människor som har kommit hit och som inte arbetar. Låtsasjobb, subventionerade anställningar och så vidare, som också konkurrerar ut många gånger då svenskar från arbetsmarknaden. Där finns också stora pengar att spara. Så att även om det blir lågkonjunktur och vi får ett minskat reformutrymme så kommer man kunna göra satsningar. Men det kommer naturligtvis behöva stramas in. Det är därför vi har sagt att man behöver prioritera kriminalpolitik. De 20 miljarderna som behövs för att rusta upp rättsväsendet, det måste gå före. Det kan inte prioriteras bort i någon budgetförhandling. Ni skulle lägga till 20 miljarder per år, så att säga. Ja, öka successivt. Ja, precis. De 20 miljarderna måste, så att säga, de måste tillföras rättsväsendet. Och det kan vi inte, då måste vi prioritera bort annat för att se till att ha de pengarna. Det går inte att säga att det blev bara 15 för vi hade inte råd. Därför då får vi skära annat, för det är så prioriterat. Precis som Tobias var inne på, det är liksom grunden för att överhuvudtaget kunna komma vidare ur det här eländet är att vi återupprättar tryggheten. Vad tänker du, Tobias, kring det här med prioriteringar? Ja, men för statens del, för de offentliga utgifternas del, så skulle det kunna vara ett välbehövt stålbad. Sen förstår jag att det kommer vara tufft för privatpersoner. Det kommer vara dyrt att vara svensk med de tyvärr sossepriserna som uppstått på allt från el till drivmedel, vilket i sin tur spär på inflationen naturligtvis, för det är dyrt från bonden i första led och sen så blir det dyrt med transporten från bonden och sen ska det kanske förädlas, transporteras en gång till och sådär. Och det är klart att vi som slutkonsumenter får stå för den notan, som det börjar med att drivmedel var dyrt för bonden och sen så går det liksom hela vägen ut till slutkonsument, vilket spär på inflationen. Det kommer vara tufft för privatpersoner. Personer kommer att vara tuff för företag. Men för statens del så kanske det kan bli ett tillnyktrande. Och förhoppningsvis med oss då i regeringsställning, eller åtminstone aktiv stödpart av en regering, så kan vi då säkerställa att nu börjar vi prioritera korrekt. Och biståndet är en sak. Vi pratar också om att ungefär mellan 20 och 30 miljarder årligen, enligt de uppskattningar som finns, försvinner i direkta felaktiga eller fuskutbetalningar från välfärdssystemen. Ja, just det. Bidragsfusket. Det är svårt att ta in. Men 20-30 miljarder, det är halva budgeten för rättsväsendet. Hur kommer man åt det?
Vi pratar bland annat om att ha en myndighet som faktiskt kontrollerar alla utbetalningar. Okay. Det kanske inte löser allting, men att man har den typen av kontrollfunktion. Mm. Där det inte då, för nu kan det ju vara att det är en del av klanen som infiltrerat den delen av myndigheten. Och så sitter de och beviljar assistansersättning åt någon avlägsen kusin som nyss hämtat hit. Någon som påstås vara handikappad från ett tredje land som kommer till Sverige. Och sen så försörjer man hela familjen på det här i år. Så jag menar, där måste vi börja. 20-30 miljarder bara som vi betalar ut. I direkt korruption, felaktigen eller fusk. Det är ganska mycket pengar. Där har vi redan täckt in allt som vi säger att vi ska satsa på rättsväsendet. Om vi lyckas dämpa det utflödet. Mm. Det är många frågor nu. Så ja, förlåt. Vi kör till. Och vi tar ganska snabba svar, tänker jag. Bergström, Bergström Oliver frågar, vad kommer ni göra vid ett maktskifte om ni får vara ärliga? Ett kort svar på det. Ja, men alltså, det är, vi är ju ärliga. Alltså, det är lite det som jag har försökt påtala. Alltså, det vi gjorde idag på presskonferensen till exempel, det var att vi visade att det här är det som vi på riktigt kommer spela in i förhandlingarna om vi vinner valet. Mm. Det är det här som är det riktiga svaret. Det här är inget vallöfte som vi säger för att få en rubrik i TV, utan det här är de faktiska papper som vi kommer komma med till samtalet. Jag tyckte jag hörde Jimmie också använda ordet ultimativa krav där. Känner du igen? Var det liksom det alltså, här? Det är inte så att de här kraven som vi la fram idag, vi kan säga bara kort vad det var, bara för folk ska förstå vad det handlar om. Det handlar till exempel om att vi ska utvisa fler utländska medborgare som begår brott, se till att de som blir utsatta för brott också får skadestånd utbetalat, förlänga straff på olika sätt. Alltså det är ett antal olika straffskärpningsförslag och sådär. Poängen är att de här förslagen kanske inte i vart och ett är ultimativt nödvändigtvis, men som helhet så kommer vi behöva få igenom det här i stor utsträckning. Det måste man naturligtvis diskutera, det blir en förhandling. Ytterst handlar det om hur det blir på söndag, hur stort blir Sverigedemokraterna. Ja, alltså blir vi ett stort parti kommer vi få mer genomslag och så. Men så vi har inte sagt att exakt så här ska det bli, men det behöver bli i stort sett på det här sättet om man säger så då. Och sen vissa av de här kraven är ju mer ultimativa än andra om man säger så. Till exempel det här med att den som kommer till Sverige och begår ett mord eller en våldtäkt och är inte svensk medborgare måste utvisas. Mm. Den är vi inte särskilt flexibla kring. Andra saker kan man ju tänka sig att på olika sätt hitta kompromisser eller andra vägar framåt. Och nu blir det ett jättelångt svar. Nej, men det, det är en viktig fråga. Det är ändå en ganska viktig fråga. Så att, för jag förstår ju vad frågeställaren menar. För det lovas ju vitt och brett nu. Alltså, alla politiker från olika partier håller på och lovar. Och det är enorma summor i omlopp och sådär. Och det var därför vi tyckte att det kunde vara intressant att göra på det här sättet. Att faktiskt visa vad vi faktiskt kommer göra. Inte bara stå och säga saker. Utan det här, de papper som vi delade ut idag, det var faktiskt det riktiga förhandlingsunderlaget. Precis det här kommer man att förhandla om efter valet. Okej, fler frågor? Vi kör nästa. Rexo frågar, drabbas ni någonsin av scenskräck? Det är starkt ord. Ja, men så här, alltså, helt klart så att det kan vara liksom, på olika sätt att man kan hamna i balans i olika sammanhang. Och så där. Men alltså, skräck är ett starkt ord kanske i sammanhanget. Men det är klart att framförallt de gånger när man är med i sammanhang där man inte har aning om riktigt vad som ska hända, då är det klart att det kan bli ibland att man som sagt hamnar lite ur balans. Det tycker jag man kan se också på många politiker i TV att det ibland blir lite sådär, men man vänjer sig också. Men om det finns några unga människor där ute som känner att de skulle vilja engagera sig i politiken men de tycker att men jag vågar inte prata inför andra och jag vågar inte stå på ett möte. Vad har ni för råd, Tobias, du som är en vältalig man? Nej, men jag har ju utbildat inom ungdomsförbundet i många, många år när det kommer till debattteknik, retorik, kroppsspråk etc. Och det finns väldigt många knep man kan ta del av för att bygga upp både det egna självförtroendet och förmågan att presentera någon form av information för en publik. Och det enklaste som jag alltid brukar uppmana det är att man måste ta för sig alltså rent fysiskt innan en debatt. Man får så kallade power postures, alltså man behöver göra sig större än vad man är. Och det här kan jag nörda in mig på, men det finns då studier som menar på att det påverkar hormonsammansättningen. Just det. Så om du tar plats och gör dig större än vad du är, då ökar du din testosteronproduktion, vilket ger dig mer självförtroende. Och det är bara att kolla på alla arter som finns. När en katt ska gå in i ett slagsmål, då så reser den ragg. När en gorilla ska börja bråka, då slår den sig på bröstet. Alla arter som finns gör sig större. Och även bland människor är det så. Och de har lekt med tanken, men det där kanske bara är en social konstruktion. När vi vinner ett race, man vinner 800 meter, då sträcker man upp händerna över huvudet, gör sig större än vad man är. Då tänker man, det kanske bara är en social konstruktion. Folk att sätta på TV.
men även blinda människor gör samma sak. De gör sig också större än vad de är. Så det här är jätteintressant, men det är en väldigt enkel sak för att känna sig mer bekväm. Det är att sträcka på ryggen och ta plats. Ja, Jag bara säga någonting där, bara kort, för det här var en intressant följdfråga. Just det här med folk som skulle vilja engagera sig, men känner att de är, jag menar att de känner att det finns en, det kan jag säga så här, för mig, längre bak i tiden, så har jag absolut kunnat känna scenskräck. Mm. Alltså, går man tillbaka några år så ska jag säga att det har varit framträdande där jag knappt förstått hur jag ens kom upp på scenen. Alltså. Vi pratade för några år sedan. Mm. Och det där kan ju vara oerhört förlamande, alltså att man känner att man nästan inte klarar av det. Alltså att det blir nästan att om man är rädd, vad ska hända om man går upp? Om man bara blir man stum och sådär. Men det blir man inte. Alltså det handlar ju någonstans om att faktiskt göra det. Och testa. Och ett jättebra tips då, om man är intresserad av politik, det är ju att faktiskt engagera sig och kanske, om man är ung, att man går med i ungdomsförbundet eller annars i partiet. För då får man ju möjligheten att faktiskt sitta och prata. Man kan testa i en miljö där det är säkert och sådär. Och prövar man sig fram och så gör man det och det går över. Mm. Alltså, och man, det ger ju också en otrolig tillfredsställelse att känna att man klarar av det om man var rädd för det. Så jag tycker det ska absolut inte hämma någon. Mm. Alltså, för det kan kännas som att det är omöjligt, men det är det inte. Och det är väldigt många som håller på med både politik och artister och annat som faktiskt har haft scenskräck och varit väldigt rädda när de har varit unga och så. Eller när de har varit oerfarna. De kan ju vara äldre också, men inte har gjort det så mycket. Men det ska man inte låta stoppa, utan det handlar om att övervinna det. Du, Elin, ska du ta Henrik till skärmen nu? Eller? Det ska jag göra. Du får följa med här. Så tror jag att Elin och Henrik då ska prata lite grann om utvecklingen av opinionen. Och det handlar väl dels om hur det ser ut mellan blocken, tror jag. Jaha, spännande. Ja, vi börjar med Sverigedemokraterna. Här har vi lite olika mätningar. Och i valet 2018 fick ni ju 17,6%. Nu ser det ut som att ni har ökat återigen och snuddar vid 20. Centio ser ut att närma sig 25%. Ja. Vad säger du om det? Vad kan det bero på? Ja, men det är bara att se sig om vad som händer i Sverige. Alltså, Sverige har aldrig varit så otryggt som det är idag. Vi har aldrig haft så tydligt att både på den ekonomiska sidan, alltså vi har sjukvårdsköer, vi har inte råd med välfärden så som vi vill ha det, vi har inte råd med pensionerna. Vi har skottlossningar och handgranatsprängningar och så vidare. Och alla förstår att det är ju kopplat till invandringspolitiken. Man förstår att det var därför att vi hade en helt oansvarig invandringspolitik under så lång tid. Och det är dags att vi gör upp med den nu. Och man förstår att Sverigedemokraterna hade rätt. Och man har ju prövat både borgerliga regeringar i 8 år under Fredrik Reinfeldt. Och så har man prövat socialdemokratiska regeringar under Stefan Löfven och Magdalena Andersson 8 år. Ingenting blev bättre. Det blev bara sämre. Utvecklingen gick bara åt fel håll. Och då tror jag väldigt många tänker att nu är det nog dags att ge Jimmie Åkesson en chans. För han är faktiskt den enda partiledaren vars idéer aldrig riktigt har prövats. Det är han, så varför inte chansa på Jimmie Åkesson nu? Så tror jag väldigt många tänker. Mm. Och vissa kan ju mena då att men det är riskabelt att rösta på Sverigedemokraterna för de har ingen regeringserfarenhet. Vad säger du till dem? Nej, jag skulle säga att det är väl snarast en merit i det här sammanhanget. Alltså, vi är de enda som faktiskt inte har varit med och skapat de här problemen. Utan tvärtom hela tiden pekat på varför vi inte kan göra på det här sättet. Varför vi inte kan ha den här stora invandringen. Varför vi inte kan ha den här slappa kriminalpolitiken. Alltså, vi har ju varit konsekventa. Det finns ju inget annat parti som har sagt samma sak i 10 års tid eller ännu längre. Och nu är det nog dags att vi faktiskt får möjlighet att pröva de här idéerna. Det tror jag många känner. Jag tror att vi har bättre chans än någonsin. Det ska man ju säga det att det här är jättefina siffror. Men det är ju inte det här som avgör, utan det är på söndag det avgörs. Så det gäller ju att man faktiskt går och röstar också. Att man får med sig alla de som sitter och svarar på de här undersökningarna och som tycker att nu är det dags för förändring. De måste gå och rösta. Man får inte glömma bort det. Så då är det ju bra att man kan gå förtidsrösta också. Så att man inte missar, för annars är det lätt att det blir söndag. Och så det händer annat, det ringer, man måste fixa något. Ja, plötsligt så har kvällen kommit och det är för sent. Så att ett tips är ju faktiskt att gå förtidsrösta så vi kan få se de här siffrorna på valdagen också. Mm. Och de här frågorna som ni driver mest, hur viktiga är de för väljarna? De är jätteviktiga. Alltså, kriminalpolitiken som vi har pratat om ligger ju jättehögt upp. Vi har ju också energipriserna som har dragit iväg på grund av då Miljöpartiet och Socialdemokraternas att de lägger ner kärnkraften och att de inte förstår att enkla samband som att producerar vi mindre el då kommer det bli dyrare med el och sådär. Det är jätteviktiga frågor. Migrationen också naturligtvis. Men det här hänger ju ihop också med till exempel sjukvårdsfrågor och välfärdsskolans problem i stor utsträckning kopplade till kriminaliteten och invandringen. Så att de här sambanden är det fler och fler som ser. Mm. Vi går vidare. Här har vi Moderaterna.
Och de fick knappt 20% i förra valet. Och de ser ut att ha tappat. Mm. Trots att de börjar likna SD i sina frågor. De pratar mycket om rättspolitiken, migrationspolitiken, energipolitiken. Mm. Varför tror du att det ser så här ut? Jag tror att det är ett trovärdighetsproblem. Det är ju som vi nämnde här, att i den här eller statsministerduellen som pågår här idag så kommer förmodligen både Socialdemokraterna och Moderaterna försöka låta som Sverigedemokrater. Men det är ju så dags nu. Alltså, vad är det man faktiskt kommer göra om man får möjlighet att bestämma? Kan man lita på att det faktiskt blir bättre? Alltså folk, tror jag, många tänker så här, att vill man på riktigt ha förändringen, vill man ha sverigedemokratisk politik, då kanske det är Sverigedemokraterna man ska rösta på. Så att, jag tror att det finns ett trovärdighetsproblem hos Moderaterna. Sen återigen, det här är opinionsundersökningar. Valresultatet kommer på söndag. Det kan se helt annorlunda ut då. Det handlar om att mobilisera också. Vilka som faktiskt får sina väljare att gå och rösta. Så att allting kan förändras. Vi kan inte ta ut några segrar i förskott. Men det ser bra ut och vi har goda chanser, tror jag. Då kollar vi på Socialdemokraterna som fick cirka 28% i förra valet. Och många trodde ju att när Magdalena Andersson tog över så skulle hon bryta trenden med att de har tappat. Men det ser lite sådär ut. De ser inte ut att vara så starka som de har varit tidigare. Och de har också börjat prata om de här frågorna som är viktiga nu och börjat prata om hårdare tag. Vad säger du om deras trovärdighet? Kommer de kunna genomföra det här som de säger nu? Nej, det är ju precis det som är problemet med Socialdemokraterna. Där har man ju dels deras egen trovärdighet. Litar vi ens på Magdalena Andersson när hon säger de här sakerna? Men ännu mer, vad händer sen när Magdalena Andersson ska gå in i ett förhandlingsrum med Nooshi Dadgostar och Märta Stenevi och Annie Lööf? Jag menar, det är ju ingen som ska tro att de kommer att släppa igenom en striktare invandringspolitik till exempel. Tvärtom, de vill väl ha öppna gränser mer eller mindre. Det kommer inte att få på plats strängare straff och tuffare kriminalpolitik om man ska ha Miljöpartiet med sig på det. Samma sak med elproduktionen. Försöka övertyga de här partierna om att vi behöver jobba mer med kärnkraft och så vidare. Nu lovar de det innan valet för de förstår att det är det man måste säga. Men det är inte det som kommer hända efter valet. Så att jag är förvånad att Socialdemokraterna fortfarande ligger på den här typen av siffror. Det är faktiskt märkligt. Därför att det enda man får med Socialdemokraterna, det är ju mer av samma. Är man nöjd med utvecklingen i Sverige de senaste 8 åren, då kan man ju rösta på Socialdemokraterna. Är man inte det, då är det ju bättre att rösta på Jimmie Åkesson. Då ska vi titta på regeringsunderlagen. Och det ser väldigt jämnt ut. Det verkar som att det här valet blir en riktig nagelbitare. Det rödgröna blocket kommer ju som sagt ha problem i sina förhandlingar. Vi har Centerpartiet som ska förhandla då med Vänsterpartiet eller komma överens. Och de har ju väldigt skilda åsikter vad gäller till exempel skatter och vinster i välfärden och så vidare. Medan det blågula blocket är mer enade när det kommer till migrationspolitikens riktning och energipolitiken och sådär. Hur viktigt är det för väljarna att blocken är enade? Vi får ju se på söndag helt enkelt, för det är då vi får vår facit. Men jag tror ändå att man borde ju som väljare ändå tycka att det finns ett värde i att man förstår vad det är man får. Alltså röstar man på SD eller något av partierna de som är i den blå stapeln här, då förstår man ju så att säga ändå vilken riktning Sverige kommer gå i. Till exempel med kriminalpolitiken och på energiområdet och vad gäller invandringen. Röstar man på de röda, ja. Alltså, det kan bli Annie Lööfs politik eller Nooshi Dadgostars politik. Det är ju verkligen två motpoler så här. Det kan bli Miljöpartiet som bestämmer invandringspolitiken. Då kommer det inte bli några strikta gränser. Så att, det är ju lite av grisen i säcken om man röstar på de här röda. Det kan sluta lite hur som helst. De blå kan man ändå förstå i vilken riktning det kommer gå. Men det kommer bli en förhandling naturligtvis. Olika partier vill gå olika långt och då spelar det roll vilket av partierna i den här blåa stapeln som man röstar på. Mm. Och som konservativ röstare så kan man vara lite orolig för Liberalernas roll i det blågula blocket. Mm. Kan man lita på Liberalerna? Vi får väl se. Det blir ju upp till bevis här nu om vi vinner på söndag. Man säger ju att man tänker försöka och förhandla och att man vill komma överens. Men då bygger det ju också på att man är beredd att kompromissa. Då kan man inte komma in och tycka att det ska vara precis som jag vill ha det och jag kommer inte att ändra mig. Då blir det ingenting. Så jag hoppas verkligen det. Och vi kommer göra allt vi kan för att lyckas med det. För det är lite så att nu på söndag så säger väljarna sitt. Då får vi ett valresultat och sen så får vi politiker då på måndag den 12 september. Då får vi gå åka till riksdagen och så får vi ödmjukt försöka se till att ta ansvar för det valresultatet. Och då måste man vara beredd att bjuda till och ge och ta. Så att, det hoppas jag att alla kommer vara. Och
Och är man det, ja, då kommer vi att få ihop det här. Mm. Och vad skulle det innebära för Sverigedemokraterna om ni blir det största partiet i det blågula blocket? Det innebär att då får vi mycket mer att säga till om. Alltså, det är precis så det kommer att bli. Att man kommer att sitta runt ett förhandlingsbord och partiernas storlek kommer att avgöra hur mycket inflytande man får. Så att ju större Sverigedemokraterna blir, desto mer kommer Sverigedemokraterna få säga till dem. Och då innebär det att ja, då får man mer sverigedemokratiska förslag. Då blir det tuffare kriminalpolitik, det blir striktare migrationspolitik, det blir en bättre energipolitik. Till exempel, det kommer bli då pengar över till välfärden så att vi kan till exempel inte bara skydda kassan, utan kanske till och med stärka den. Och det är det där som vi vill åstadkomma. Det är därför det är så viktigt att man faktiskt går och röstar och att man faktiskt röstar på Sverigedemokraterna. För ju större vi blir, desto mer får vi att säga till dem och ju bättre kommer det ju bli för Sverige. Tack. Vi ska röra oss... Nej, vi har den här också. Det här är en mätning från Aftonbladet, Demoskop, som kom idag. Och vi ser där på lag och ordning att andel väljare som uppger att partiet har den bästa politiken på det här området är 32% för Sverigedemokraterna. Vad säger du om det? Det är helt otroligt alltså. Jag ser att Tobias sitter och sträcker på sig här. Alltså, det är Tobias Andersson som är vår rättspolitiska talesperson. Och det här är ju faktiskt helt otroliga siffror. Man ser ju det att vi ligger ju... Ja. Det är en bra bit över Socialdemokraterna en bra och Moderaterna. Bit över. Och det här är ju ändå rimliga siffror skulle jag säga. De är fantastiska, men det är precis så här det är. Både Moderaterna, alltså alliansregeringen under 8 år, satt där och såg bara trenderna bli sämre och sämre med mer och mer kriminalitet. Sen har vi haft Socialdemokraterna i 8 år, det har fortsatt neråt. Sverige har blivit farligare, det har blivit otryggare, fler och fler blir utsatta för brott. Det är nästan konstigt att de har så höga siffror kan jag tycka. Medan vi då hela tiden har pekat på vad problemen är. Hade man lyssnat på oss för 10 år sedan hade vi undvikit den här utvecklingen. Jag tycker att det är fullt rimligt att vi har ett högt förtroende i de här frågorna. Jag tror att man litar på oss också. Man förstår att vi inte bara står och säger det här, utan att om vi faktiskt får chansen, då kommer vi på riktigt att genomföra förändringar. Man förstår att vi brinner för det här. Vi brinner för att göra Sverige tryggt igen. Så att jag tycker att det är fullt rimliga siffror på det sättet och det är jättekul. Jag tror att det här båda är gott inför valet naturligtvis. Då går vi tillbaka. Ja, välkomna tillbaka hit till bordet. Och då tar jag en fråga här direkt från tittarna. Dark Reflection heter en signatur här. Hur går det med de här prioriteringarna som ni pratade om förut med pengarna? Kommer ni att kunna komma överens med Moderaterna? Till exempel om sjukförsäkring och a-kassa och skattepolitik. Vad säger du Henrik som är lite, ja. Jobbar liksom mycket? Ja, alltså så här, det där, jag kommer ju sitta den 12 september som sagt, så om vi vinner det här nu på söndag, då kommer vi ju sätta oss och inleda de här skarpa regeringsförhandlingarna. Och mycket handlar ju om hur vi kan prioritera resurser i övrigt. Jag tänker på till exempel som sagt biståndet, jag tänker på integrationssatsningar och såna här saker. Kan vi då få loss pengar från de områdena, men då finns det ju pengar att faktiskt spendera och då blir det lättare att komma överens i de här frågorna. Men det är ju ingen hemlighet att det är så att Moderaterna vill ju ha ett mindre generöst sjukförsäkringssystem, mindre generös a-kassa. Medan vi tycker att det här är saker som Sverige, där Sverige har, vi har råd om vi prioriterar resurserna rätt. Att ha både ett ordentligt skyddsnät så att om man blir sjuk eller på något annat sätt hamnar i problem så kan man fångas upp så att säga. Vi ska inte lämna någon utanför. En bra a-kassa som gör att man inte behöver lämna hus och hem om man blir arbetslös, utan man faktiskt kan ställa om och hitta ett nytt arbete. Så att jag tror att vi kommer kunna komma överens. Men jag tror att en förutsättning är ju då att vi kan prioritera om andra resurser då, för att då kunna ge och ta lite grann. Elin, ska vi ta lite fler frågor? Så att det gör vi. Mm. Anna om 2000 frågar, om ni vinner valet, kommer Ulf vara statsminister? Förutsatt att vi kan komma överens på ett sätt som gör att vi tycker att det blir tillräckligt bra med honom som statsminister, så skulle han kunna bli det. Alltså, det är ju ett tänkbart utfall helt klart. Men det bygger ju då på att vi faktiskt kan komma överens efter valet. För att vi kommer ju då komma med de här 100 förslagen som vi pratade om idag. Vi kommer vilja ha kraftiga straffskärpningar. Vi kommer vilja ha utvisning för utländska medborgare som begår brott i Sverige. Vi kommer vilja prioritera om resurserna. Bort mindre pengar till invandring och integration, mer till välfärd till exempel. Och kan vi komma överens om det? Ja, då är det ett tänkbart utfall. Men kan vi inte det? Nej, då kan man inte det. Och man kan ju också konstatera att han kommer aldrig bli statsminister utan vårt stöd. Vilket är bra för dem att tänka på ibland. Ja. Mm. Det är fler som undrar om regeringsbildningen. LinuxMint92 frågar, hur skulle regeringsbildningen se ut? Jag har förtidsröstat på SD redan. Kul, bra jobbat.
Alltså hur regeringen skulle se ut då, kanske han menar, regeringsbildningen, eller? Skrev han, ja. Men jag antar, ja, regeringen. Ja, det går ju inte att säga än, för att först måste vi ju naturligtvis ha ett valresultat. Och det tycker jag ändå alla borde liksom ödmjukt förhålla sig till, att nu ska väljarna faktiskt få säga hur de vill ha det. Och då får ju vi sen politiker förhålla oss till det. Och då kommer ju de här styrkeförhållandena att spela roll. Blir vi stora, då får vi mer att säga till om. Då är sannolikheten större att vi till exempel kommer sitta i en regering. Blir vi mindre, då får vi mindre att säga till om, och då är sannolikheten mindre. Så att det kommer ju att hänga på det delvis. Och sen kommer det att vara en förhandling. Och där har ju Moderaterna och Kristdemokraterna sagt att SD ska inte sitta i regering. Ja, men de har... Det är ofta de säger saker innan val som inte blir sen efter valet. Annie Lööf skulle aldrig stötta Socialdemokraterna. Nej, precis. Hon skulle äta upp sina skor och allt vad det var. Och det gjorde hon ju aldrig. Så att, nej, men alltså så här, det är klart att det är tydligt hur de vill ha det. Och det kan ju få betydelse naturligtvis. Framförallt om de blir stora i valet. Och om väljarna röstar på dem, då kanske man kan tänka sig att det är det väljarna vill. Men om väljarna å andra sidan röstar på Sverigedemokraterna, då kanske man ska tolka det som att de faktiskt vill ha Sverigedemokraterna, ja, både politiskt inflytande och i en regering. Men man ska komma ihåg då också att vi har suttit i riksdagen sedan 2010. Och det vi har sagt sedan dess, alltså sedan första dagen vi kom in, då är det att vi vill göra skillnad i Sverige. Vi vill lösa problem och vi vill vända utvecklingen på till exempel kriminalområdet och invandringsområdet. Sen vem som faktiskt genomför det är mindre viktigt. Alltså det viktiga för oss är att lösa problemen. Och kan vi få fler problem lösta, få mer genomslag för vår politik, då är vi beredda att diskutera till exempel regeringsfrågan. Så att det handlar framförallt om att lösa problem, inte vilket kontor som vi ska sitta i eller vilken titel som vi ska få. Och det gör ju att det finns en viss flexibilitet i det. Men då innebär det också att då kommer vi få mer inflytande. Sitter vi inte i en regering, då kommer vi få betydligt mer att säga till dem. Och möjligen, det kanske till och med är bättre då. Och det här med samarbete då mellan de här partierna, Tobias, inom ditt område, rättspolitiken. Finns det egentligen några kraftiga motsättningar idag mellan Moderaterna och Sverigedemokraterna? Vad säger du? Eller drar ni åt samma håll? Jag skulle vilja säga att problembeskrivningen skiljer sig åt. Mm. Sverigedemokraterna har alltid konstaterat att den massinvandring som skett till Sverige med en fullständigt kravlös integrationspolitik har lett till den segregation och därmed den grogrund som finns för grov organiserad brottslighet i Sverige. Och där finns det fortfarande alldeles för många moderater i min mening som tänker att nej, men så länge vi ser till att människor som kommer till Sverige får ett jobb, nej, men då blir de en del av samhället och då löser sig det här. Då kommer de inte bli kriminella och så. Medan Sverigedemokraterna konstaterar att nej, men det finns ju också värderingskonflikter. Det finns också kulturella konflikter. Det finns också sociala problem med invandring, inte bara ekonomiska. Och om man inte förstår det, då kan man inte heller börja agera mot detsamma. Den typen av kravbaserad politik som vi har, som bygger på assimilationstanken när det kommer till integration, kommer i praktiken innebära att om man inte då som utländsk medborgare aktivt anpassar sig och blir en del av vårt samhälle, då får man återvända. Och så långt har Moderaterna inte kommit. Men jag är helt övertygad om att det kommer behövas för att stävja den här utvecklingen. Jag ska också nämna en sak till. För vi är ju det enda partiet som har en politik på hur vi kan lösa problemet med skuggsamhällena som finns. Alltså de sannolika hundratusentals personer som lever illegalt i Sverige. Personer som avvikt från sin asylansökan, som aldrig sökte asyl, som gick direkt in i skuggsamhället. Personer som skulle ha utvisats men som inte lyckats utvisas, som gått under jorden och så vidare. Vi har alltså områden i Sverige där man vet hur många som är folkbokförda, men där vatten- och elförbrukningen talar om att det bor 2-3 gånger så många där. Kan vi inte börja med att veta vilka som finns i Sverige och säkerställa att de som inte har rätt att vara här återvandrar? Då kan Sverige aldrig bli tryggt. Men har du inte med dig Moderaterna på det där? Eller? Nej, utan det paketet vi presenterade under våren för att tackla de problemen vi ser med parallellsamhällen, med skuggsamhällen i Sverige. Mm. Där finns det fortfarande flertalet åtgärder som vi är ensamma om att driva. Men vi vet ju också hur det varit på det här området. Att det finns en ledtid från det att Sverigedemokraterna föreslår någonting, ja, ja, till att Moderaterna gör det, till att Socialdemokraterna gör det. Det är mest en fråga om tid. Ja, men jag tycker att vi har bråttom. Ja, visst. Fler frågor är det? Ja, Mark Sören frågar, är tandvårdsfrågan något ni kommer gå hårt fram med? Ja, absolut. Det är en sån här typisk fråga som har fått stå tillbaka på grund av att vi har haft alldeles för stora kostnader för invandringen. Alltså Sverige har ju under lång tid haft en sån ordning att sjukvården är ganska subventionerad, billig, inte gratis men i alla fall väldigt billigt att gå dit. Men tandvården har hamnat utanför. Folk får räkningar på tusentals kronor. Det leder till att folk faktiskt inte ens går till tandläkaren. Så tänderna är liksom en klassfråga. Och det beror på att man inte har prioriterat det. Det är en typisk sån sak som vi vill göra. Att vi vill säga att nej till pengar till invandring och integration. Lägger pengar på välfärden.
då skulle vi kunna genomföra den här reformen. Och det tänker vi driva stenhårt naturligtvis i de förhandlingarna. Men det är en typisk sån fråga som kommer att avgöras mycket av vår storlek. Blir vi stora så är det en sån fråga vi skulle kunna få genomslag för. Blir vi mindre så blir det betydligt svårare under nästa mandatperiod. Så det spelar roll vilket parti man röstar på. Man ska inte glömma det. Alltså det har stor betydelse att faktiskt gå och rösta. Det kommer göra skillnad. Fler frågor, Elin? Ja, vi har Ixon som donerade 200 kronor. Tack så mycket. Och frågar, kommer SD bli en kappa i vinden och all svensk galenskap kommer fortsätta? Hoppas inte. Keep up the good work. Riks inför tjänstemannaansvar. Men ja, vem ska svara på den frågan? Jag kan ge er ett försök i alla fall. Ja, kommer SD bli en kappa i vinden? Ja, just det var frågan. Förlåt. Nej. Och jag tycker att det är tydligt empiriskt hur vi har verkat. Hur vi har stakat ut vägen för de andra partierna. Vi har inte anpassat oss efter den gängse politiska dagordningen. Utan vi har gått vår egen väg och sen har andra följt i våra fotspår. Snarare än tvärtom. Däremot ska jag väl och säga att vi är också ett parti som lyssnar på folket. En del påstår att det skulle vara någonting dåligt eller beskyller det för att vara populism. Så det är klart att vi hade örat mot marken när det kom till NATO-diskussionen. Där vi såg att nej, men det här är någonting som svenskarna vill. Nu har vi ett förändrat läge och då ska man inte vara butter och tvär och vägra att överväga nya ställningstaganden. Men när det kommer till våra kärnfrågor så har vi inte avvikit en millimeter från dess på decennier. Vad säger ni om tjänstemannaansvar? Det är vi för. Det har riksdagen också beslutat om. Men där bromsar regeringen. Så en ny regering, om vi fick bestämma, hade haft det högt upp på den politiska dagordningen tillsammans med en nationell folkräkning och många andra redan beslutade åtgärder. Kan vi ta någon fråga till innan du tar med dig Tobias bort i skärmen kanske? Det gör vi. Okej, frågar. Vad tycker ni om partiet Nyans? Ja, de är nog långt bort för oss att samarbeta med. Vi vet ju inte så mycket om dem. Alltså, de går ju lite under radarn, rapporteras inte så mycket och sådär. Jag tror personligen att de mycket väl skulle kunna skrälla i valet. Jag tror att det är ett sådant här parti som man inte ser i opinionsmätningarna för deras väljare svarar inte. Men de skulle kunna gå mycket bättre än vad som visas. Men det är ju också ett farligt parti. Det är ju ett islamistiskt parti som på riktigt vill göra... Ja, islamisera Sverige. De vill förbjuda oss, tror jag faktiskt. Ja, säkert. Jag tror att de driver det. Okay. Säkert. Alltså, det är ju oerhört. Nu är de ju så små, alltså de tas inte riktigt på allvar än. Men det här är ju alltså en farlig politisk kraft som växer fram. Och det har varit helt uppenbart under många år att det här skulle hända. Det är ingen blixt från klar himmel. Det här är vad som händer om man har den här typen av massinvandring. Det är klart att då tas värderingar som kommer från andra länder, då man tar med dem in i Sverige och man vill påverka Sverige i den riktningen. Det var precis det här som Jimmy också menade när han sa att just islamiseringen av Sverige är det största hotet sedan andra världskriget i den här berömda debattartikeln. Det är precis det handlar om. Så att jag tror tyvärr att det där är någonting som vi kommer se mer av och det bekymrar mig mycket. Alltså, det kommer förändra också det politiska samtalet i Sverige om de skulle bli större än så här. Man är väl tveeggad inför det där, för det är ju otäckt. Samtidigt så är det ju bra att vi ser vilka krafter som finns i Sverige. Men jag tror att det här blir mycket lättare att ha någon form av politisk debatt kring. För hittills har de här krafterna verkat inom ramarna för andra politiska partier. Nästan samtliga har haft islamister på höga positioner i sina partier. De har suttit i riksdagen, i partistyrelser, statsråd etc. Nu får vi en politisk motståndare när det kommer till den typen av agenda. Sen, jag tror att en del överskattar kanske vilket hot de ska utgöra. Vi ska ändå komma ihåg att det här rör sig om människor som misslyckats med att hålla sams i 1400 år. Att de skulle enas i ett politiskt parti i Sverige ser jag som ganska tveksamt. Utan Nyans skulle snarare kanske, alltså om vi spolar fram och vi ser den här destruktiva utvecklingen, då kommer det snarare finnas ett Sunni och ett Shia-parti, eller du har liksom en enklav med Somalia som röstar på ett politiskt parti och sen rätt med Turkiet som röstar på ett annat eller så. Att tro att vi kan samla alla muslimer som lever i Sverige under ett politiskt flagg, det ser jag som helt uteslutet. De har aldrig lyckats hålla sams någonstans i världen. Tobias, vi ska gå över till skärmen. Spännande. Vi ska prata lag och ordning som är ditt område. Händer ingenting? Där har vi den. Vi kollar på anmälda våldtäkter. Vi ser att sedan 2015 så har det skett en markant ökning. Vad hände 2015? Ja, men dels det som alla skyller den här grafen på vänsterkanten, det är samtyckeslagen och dess tillkomst, vilket för övrigt Sverigedemokraterna röstade för. Vi stod bakom den, men vi hade också förslag på flertalet straffskärpningar i samband med att den infördes. Så det har ju inkluderat, eller det har lett
till fler fällande domar. Men då ska vi komma ihåg att endast 5% av de våldtäkter som anmäls leder till fällande dom. Och om man då tänker att nej, men det här handlar om anmälningsbenägenhet eller handlar om samtyckeslagen, då får man komma ihåg att den här grafen endast utgör 5% av alla våldtäkter som sannolikt sker i Sverige. Vad behöver vi göra för att bryta den här trenden? Nej, men det är ju i stort en kulturell fråga. Det är klart att det finns mycket vi kan göra. Vi behöver säkerställa att polisen blir bättre på att arbeta på det här. Vi behöver säkerställa hårdare straff för en rad sexualbrott, vilket vi och andra har drivit i riksdagen. Men vi måste ju också inse att det handlar om sexualundervisning i skolan. Det handlar om värderingar och om normer. Där samhället behöver bli betydligt bättre på att fostra goda sådana. Vi går vidare till anmälda personrån, och även där ser vi en ökning från 2015. Mm. Varför? Nej, men det vi såg var nästan en 250% ökning av ungdomsrån fram till pandemin. Sen har Morgan Johansson efter pandemin sagt att nej, nu har ungdomsrånen gått ner. Men det var ju för att ungdomar inte rörde sig ute så mycket under pandemin. Inte för att han var en fantastisk justitieminister. Och det vi ser är ju här att det blir dessutom allt grövre inslag. Alltså, det är inte nog med att jag tar fram en kniv och ber dig om din kavaj, Elin. Utan efter att jag har gjort det så ska jag dessutom förmjuka dig. Och många väljer att sprida det här i sociala medier så att man skrattar uppenbarligen åt de minimala påföljderna. För om jag skulle börja ägna mig åt brottslighet, då hade jag ju, och ägnade mig åt rån, då hade ju inte jag stannat kvar på brottsplatsen med brottsoffret efteråt för att förnedra densamma. Då hade jag ju snabbt avvikit därifrån med de ägodelar jag kommit över. Men där ser vi hur man fullständigt pissar både bildligt på personer det berör, men också bokstavligt på personer det berör, men bildligt också på hela rättsväsendet, där man då väljer att vara kvar, förnedra, sprida i sociala medier. Man skrattar såväl offer som samhället rakt i ansiktet. Mm. Och det här med förnedringsrån, vad beror det på? Nej, men det är ju ett kulturellt inslag naturligtvis. Det är ju inte någonting som vi haft historiskt i Sverige. Det var ju inte som så att man på 80-90-talet ägnade sig åt grova förnedringsrån i Sverige. Utan det är ju ett förhållandevis nytt fenomen som vi måste motarbeta med alla tillbudstående medel. Men då kan vi inte ha den typen av ungdomsrabatter som vi ser idag, som innebär att många av de här förövarna, som ofta då är personer under 18 år, de går ju fria utan någon allvarlig påföljd. Och därmed så fostrar man ju personer att faktiskt går den här typen av handlingar, för att de är relativt riskfria. Mm. Och Brå presenterade ju förra året en rapport där de kartlade bakgrunden på brottsoffer och förövare. Vad kom de fram till? Det man kom fram till, om man sammanfattar, att det var utländska ungdomar som rånade svenska ungdomar. Det var den bistra sanningen. Någonting som Sverigedemokraterna påstått, hävdat och sett länge, men som de styrande politikerna valt att blunda för. Nu vet vi svart på vitt att det är huvudsakligen ungdomar med invandrarbakgrund som huvudsakligen rånar svenska ungdomar. Och då får man ju fundera sig, vad kommer det här sig? Kan det vara som så, vilket jag tror på, att det finns en svenskfientlighet i grunden? Alltså, det rör sig om ungdomar med invandrarbakgrund som inte vill vara en del av det svenska samhället, som ser ner på det svenska samhället, som kanske till och med hatar det svenska samhället och allt vi står för, och som därför medvetet väljer ut svenska rånoffer som en del i sin kamp mot det som vi står för. Mm. Vi går vidare. Här har vi dödligt våld i Sverige, och Sverige är ju det land i Europa som har flest dödsskjutningar, och vi är även det landet i EU som där vapenvåld ökar. Mm. Vad beror det på? Det beror på den misslyckade invandringspolitiken och integrationspolitiken som ägt rum. Ungefär 4 av 5 som är medlemmar i gatugäng eller den typen av gängkonstellationer har invandrarbakgrund. Så att påstå att invandring inte har bidragit till den gängkriminaliteten vi ser, det är både naivt, dumt och en direkt lögn. Så det är klart att framförallt skjutvapenvåldet har ökat som en konsekvens av de splittringar som uppstått mellan olika invandrargäng. Och vad föreslår ni för lösningar på det här problemet? Vi vill kriminalisera deltagande i gängmiljöer, precis som man har gjort i Danmark. Så då behöver du inte knyta den enskilde medlemmen till just det brottet och den bevisbörda som det innebär. Utan du vet att det här är en person som rör sig i gängmiljöer, som är en aktiv del av gängkonflikter. Och då kan det i sig vara kriminellt. Samtidigt som vi måste säkerställa en lagstiftning som straffar gängkriminella betydligt grövre, hårdare än vad man straffar laglydiga svenskar som råkar begå något fel. För just nu har vi exempelvis en vapenlag
som gäller såväl som för jägaren som den som springer runt med ett skarpladdat vapen på gatan. Där måste vi börja differentiera lagtexten så att vi faktiskt hårdare kommer åt kriminella i gängmiljöer samtidigt som övriga svenskar inte behöver vara oroliga. Vi ska titta på polistätheten och Sverige ligger ju väldigt lågt här. Och vi har många poliser som har lämnat. Det är många som överväger att lämna. Hur ska vi få fler poliser? Men det är 3000 poliser som har lämnat sedan Morgan Johansson blev justitieminister. Och det är ganska enkelt egentligen. De känner att de får för lite lön. De känner att de har för dålig arbetsmiljö. De känner att de inte har de befogenheter som de önskar. Och allt det hade Sverigedemokraterna velat råda bot på. Vi föreslår en fullt ut betald polisutbildning så att man även senare i livet kan gå från en fast anställning tillbaka till skolbänken utan att lida alldeles för mycket ekonomiskt. Så att vi kan rekrytera även äldre personer till polisyrket. Samtidigt så behöver vi höja polislönerna. Jag är stolt över att vi i opposition lyckats vid 2 tillfällen få igenom riktade polislönesatsningar genom att säkerställa att vår budget vunnit gehör i riksdagens kammare. Så redan nu har vi gett poliserna mer pengar. Det kommer vi fortsätta med om eller när vi får styra efter valet. Och när du pratar med poliser, vad är de efterfrågar? Polisförbundet genomförde en enkät med sina medlemmar, alltså poliser från hela landet, nu för ungefär en vecka sedan och frågade vilka åtgärder vill ni se? Och de 2 sakerna som stack ut, det var att man ville utvisa utländska medborgare som begår brott och man ville ha hårdare straff. Precis det som Sverigedemokraterna alltid har sagt. Och jag förstår dem, för jag träffar väldigt många poliser som då kanske vecka in och vecka ut griper samma person för den samma typ av småbrottslighet eller vardagsbrottslighet. Och de gånger det väl leder till en fällande dom så får de ändå ingen rimlig påföljd. Utan de får fortsätta veckan efter tingsrätten haft uppe förhandlingen och gripa samma person på nytt. Och man ledsnar till slut. Och då lämnar man yrket, för man tycker inte att det lönt det. Man tycker att man gör allt man kan, men det buset man faktiskt syr man in alldeles för länge eller alldeles för kort. Tack. Vi ska gå tillbaka. Ja. Då kan vi kanske ta några frågor som hänger ihop med lag och straff och med invandring. Och det är ju 2 ämnen som hänger ihop. Signaturen Jarl undrar, hur ska man öka incitamenten för återvandring? Och underförstått också kanske då, ska man öka incitamenten för återvandring? Om vi börjar med dig, Tobias. Men man ska ha klart för sig att det redan idag finns strukturer för återvandring. Man kan redan idag erhålla ett bidrag för att återvandra. Vi såg hur regeringen innan sommaren gick fram med ett önskemål om att Migrationsverket så snabbt som bara möjligt skulle säkerställa att ukrainska flyktingar, barn och kvinnor som kommer hit ska återvandra. Så det finns ett system, men vi behöver öka de incitamenten. Det kan handla om att öka bidragen för återvandring. Det kan handla om att man har informationsinsatser på kommunal nivå, kanske kommunala återvandringscenter som jag vet att vi driver i en del skolor eller en del kommuner med återvandringshandläggare etc. så att man faktiskt informerar. För ska man vara krass så rör det sig om att det finns länder idag som är i behov av att få tillbaka de invånare som flytt vidare till andra länder. Mm. Och där har vi haft statsråd från andra länder, Somalia, nu är det ett tag sedan, men som var på plats i Sverige och efterfrågade att få tillbaka del av sin befolkning för att återbygga landet. Mm. Mm. Vi ska hinna med många frågor, så förlåt, håll svaren korta. Dark Reflection undrar, kommer man komma överens med M, L och KD angående prioriteringar med pengar? Moderaterna vill till exempel skära ner på sjukförsäkring och A-kassa för skattelättnader, vilket inte känns rätt. Nej, men det kommer bli tuffa förhandlingar, men vi har ju sagt att vi är ju inte beredda att skära varken i socialförsäkringssystemen eller i A-kassan. Alltså vi tycker inte att det är inte det som är Sveriges problem idag, att vi har för bra skyddsnät. Alltså det är inte där vi ska lägga de politiska prioriteringarna, utan tvärtom. Många gånger är de till och med för dåliga och de behöver stärkas. Utan det som vi ska prioritera politiskt, det är ju att öka tryggheten, vi behöver minska invandringen, vi behöver se till att få ett energisystem på plats så att vi har haft ett fantastiskt energisystem i Sverige. Vi måste återgå till det så vi har rimliga elpriser. Så nej, vi är inte intresserade av att göra det. Och jag tror som sagt inte heller att det kommer att bli nödvändigt. Därför att jag tror att vi kommer att kunna göra våra satsningar genom att prioritera bort saker som vi inte ska göra. Vi skär i biståndet, skär i integrationssatsningar för att nämna 2 exempel. Det kommer räcka väldigt långt för att faktiskt göra det vi behöver göra. Men det är klart, som sagt, Sverigedemokraternas inflytande är helt beroende av hur stora Sverigedemokraterna blir. Så tycker man att det är viktigt att våra frågor ska få tyngd på förhandlingsbordet, ja, då måste man gå och rösta och se till att få så många som möjligt att faktiskt gå och rösta. För det är det som kommer att avgöra. Mm.
APF frågar, vilken enskild politiker eller person tycker ni har störst ansvar för, att för Sveriges stora brister och problem som finns i dagens samhälle? Det är nog svårt att inte nämna Reinfeldt. Ja, men det är klart att det är även mer i närtid i form av Stefan Löfven och sådär. Men för många, inte minst för detta moderater som kommer till Sverigedemokraterna, så tror jag att de hade sagt Reinfeldt på den frågan. Han valde ju väg i ett skede där Sverige hade kunnat tagit en annan riktning. Mm. Det får man ju ändå säga. Då hade ju mycket av många av de här problemen redan börjat. Alltså invandringen började ju inte med Reinfeldt eller den här stora massinvandringen. Mycket av problemen fanns ju redan innan, men där fanns ändå ett möjlighet till skifte i och med att man bytte regering där. Och det var ju öppet. Vi kom in i riksdagen 2010. Det var ju öppet. Skulle man samarbeta med oss eller inte? Men man valde att göra den här uppgörelsen med Miljöpartiet. Och det öppnade ju sen för flyktingkrisen 2015 och så vidare. Så det ligger mycket i det. Att det var en definierande period. Hade man valt en annan riktning där, då hade Sverige sett annorlunda ut idag. Det är fascinerande att, för han intervjuades för ett tag sedan, jag tror det var i Dagens Nyheter, han ångrar sig inte. Jag vet inte om ni minns det, men han tycker att vi skulle ha fortsatt. Jag tror att han har den förmågan i sin kropp att göra det faktiskt. Elin, ja, vi fortsätter och jag påminner korta svar. Nu har du sagt det fyra gånger. Ja, jag kommer fortsätta. PS fråga, kan SD tydliggöra sin tanke om invandrare som arbetar och bidrar till det svenska samhället? Tobias. Det här är en missuppfattning som en del har, att vi drar alla invandrare över en kam. Och det tycker jag är viktigt att bemöta. Att har man kommit till Sverige, man har gjort sin plikt innan man kräver sin rätt. Man arbetar, man lär sig språket, man blir en del av samhället. Då är man ju varmt välkommen att stanna. Kort svar. Det var bra. Mattias Persson, berätta mer om Sverigehuset. Ja. Nu lyser Henrik. Ja. Jag tycker det är ett fantastiskt projekt. Alltså så här, det är mycket elände idag. Med kriminalitet och annat som gör, och priserna stiger och det är mycket som är dåligt och det är mycket vi kommer behöva lösa på kort sikt, alltså stoppa problem. Men sen måste vi också blicka framåt, vad är det för Sverige vi vill ha? Och då tycker jag att Sverigehuset är ett projekt som säger mycket om det. Det handlar alltså om att vi tagit fram ett typhus som alltså gör det mycket billigare att bygga ett småhus, att en liten villa. Man kan ha en liten trädgård och sådär, det blir billigare, det blir enklare, fler människor kommer faktiskt att kunna bo på det sättet. Och det är jättemånga svenskar idag som vill göra det. Man vill ha ett litet hus, men man har inte råd. Det går inte. På det här sättet så skulle många fler svenskar kunna göra det. Och vi tror också att det kommer bidra alltså väldigt positivt både till trygghet och gemenskap och andra saker. Därför att om människor får bo i ett område som de faktiskt trivs i och tycker om, då blir det någonting man vill ta hand om. Det blir någonting som man tycker om. Och det är i sig någonting som kommer vara trygghetsskapande och ge en självkänsla på ett sätt som gör att man inte vill bli kriminell eller på något annat sätt. De här parallellsamhällena kan man i stor utsträckning, tror vi. Vi vill ju i stor utsträckning kanske riva många av de här miljonprogramsområdena och bygga om. Och då tror vi att om man istället kan bygga på ett sätt som folk faktiskt vill bo, så kommer det att kunna göra jättestor nytta. Så att det här är ett projekt som jag tror skulle helt enkelt göra Sverige bättre. Och många fler människor faktiskt skulle kunna uppfylla sin dröm om ett litet hus. Så jag tycker det här är otroligt kul. Mitt i allt elände så är det här ändå en sorts ljusglimt. Alltså att det här är något som vi kan göra. Det här kan bli på riktigt också. Alltså det är tusentals familjer som skulle kunna få det här, den här möjligheten om vi faktiskt vinner det här valet. Jag hoppas verkligen vi ska kunna. Det här tror jag vi kan få mer de andra partierna på. Så det här tycker jag är ett jättespännande projekt för nästa mandatperiod. Per Rubensson frågar, hur ser ni på de som blivit och kommer att bli utförsäkrade? Alltså vi vill ju ha vi vill ju inte ha den typen av stupstock och sådär i systemen. Vi vill ju ha en ordning där man faktiskt kan ha ett trygghetssystem som gör att hamnar man i sjukdom eller på annat sätt hamnar i en sån situation att man behöver hjälp, så ska det finnas ett skyddsnät. Och det kommer vi att driva stenhårt. Vi är inte intresserade av att gå tillbaka till det man hade där innan och det som vissa borgerliga partier vill ha. Vi tror inte heller att Sverige behöver det. Vi har råd med det här om vi bara prioriterar rätt. Så att, vår uppfattning är att det ska finnas ett starkt trygghetssystem. Alltså, Sverige ska vara ett välfärdsland. Vi vill inte att det ska bli på det sättet. Det blir extra viktigt nu när priser ökar och det blir dyrare att bo, det blir dyrare att leva, att det faktiskt finns ett sånt system. Sen ska ju såklart systemen syfta till att människor faktiskt kommer i arbete igen. Alltså, vi ska inte tillbaka till det som fanns ännu tidigare där man liksom förtidspensionerade jättestora grupper. Det är viktigt att folk arbetar, för det är ändå det som genererar skatteintäkter och möjligheter till välfärd. Men det ska finnas ett skyddsnät också. Det har vi råd med.
Bjarne Johansson skriver: jag tycker att man borde göra ett enklare politiskt kunskapstest för att få vara röstberättigad. Vad tycker ni om det här förslaget? Jag tycker att det är dåligt. Och det är väldigt lätt att landa i att men varför ska inte alla ha en viss typ av utbildning, eller varför ska inte finnas någon form av bastest? Men varje sån tanke är ju en begränsning av demokratin. Ja, och det tycker jag är en farlig tanke. Att börja tänka att nej, men det ska vara någon form av politisk aristokrati som ska styra vårt land är väldigt vanskligt. Jag tycker att det är fantastiskt att vem som helst som är myndig och svensk medborgare får gå och rösta i riksdagsvalet. Sen röstar en del utifrån kanske helt galna uppfattningar. De kanske röstar på mig för att de tror någonting som jag inte står på, eller de kanske röstar på Miljöpartiet. Alltså, det finns många ganska konstiga tankar som leder till hur man röstar. Men det är så det borde vara. Börjar man begränsa det så är man ute på väldigt tunn is. Ja, vi ska vara glada i Sverige för att inte akademikerkåren bara får rösta i val. Det hade varit katastrofalt. Ja, då börjar man säga att nej, men du behöver göra ett kunskapstest. Då är det den som styr sen som kanske avgör hur kunskapstestet ska se ut. Och så börjar man väldigt medvetet använda sig av den typen av verktyg för att ytterligare begränsa demokratin. Mm. Olle Sköld frågar: hur agerar Moderaterna om SD blir största partiet i det blågula blocket? Vi får se på måndag. Nej. Nej, men alltså, vi vet ju inte hur valresultatet kommer bli. Och därför kan vi aldrig riktigt veta heller hur någon kommer reagera. Men min bild är ändå att allas inställning är att det är väljarna som avgör styrkeförhållandena. Mm. Alltså allas inställning är att, det är mitt intryck i alla fall, alla partier köper idén om demokrati. Alltså att nu ska väljarna rösta på söndag. Och på måndag morgon har vi förhoppningsvis ett resultat, om det inte är allt för jämnt. Förhoppningsvis vet vi på måndag morgon hur det blir. Och då får vi politiker helt enkelt ta ansvar för landet då, utifrån de förutsättningarna. Och det är ju ingen som kan komma sen då och ifrågasätta det, utan då är det ju så. Blir Sverigedemokraterna största parti, ja, det är klart att då ska vi ha mer inflytande. Och det tror jag faktiskt alla kommer att acceptera. CCP Informen. Hur ska SD locka mer arbetsklassväljare från S och landsbygdsväljare från C? Jag har träffat många sådana väljare som passar in i SD men röstar ändå på S och C. Hur ska ni få dem att rösta rätt? Jag tycker att de redan gör det. Vi är det största partiet bland arbetare enligt den senaste opinionsmätningen. Och där har vi lyckats. Vi är jättestarka i LO-kollektiven. Och även på landsbygden så har vi vuxit. Vi är ofta i flera mätningar det som är störst bland lantbrukare etc. Sen finns det fortfarande en del som förmodligen ända in i det sista kommer att rösta på det partiet man alltid gjort. När jag var i Norrland i somras så träffade jag dem som sa att nej, men morfar begravdes med Olof Palmes porträtt. Jag kommer alltid rösta på S, även fast att jag har varit sverigedemokrat i 8 år nu. Det är inte så mycket man kan göra åt det i de situationerna, men överlag så har vi gått väldigt starkt i de väljarunderlagen som man nämner. Det är väl också en åldersfråga, för ni går ju starkt bland yngre människor. Mm. Och de äldre kanske röstar mer av tradition. Ja, vi är det största partiet bland män mellan 18 och 29. Elin? Ja, Bjarne Johansson igen. Tjenare, jag undrar lite hur hastigheten för A-traktorer blir. Finns det något gehör för 45 km i timmen på traktor? Och då traktorerna blir allt fler och är ett irritationsmoment i 30 km per timme? Ja, minst 45. Nästa fråga. Rakt svar. Projekt med Alexander Tobias frågar, eller skriver: prata om olika jaktformer. Hur ska självförsörjningen komma igång i Sverige, både yrkesfisket och lantbruket? Mm. Jaha. Hur ska självförsörjningen komma igång? Ja. Men vi behöver börja ta den diskussionen på allvar. Jag tror att kriget i Europa har fått allt fler att inse att Sverige kan inte vara i ett läge där vi importerar 50% av våra livsmedel. Men ska vi då börja bygga upp starka viltstammar igen, då behöver vi skjuta mer vargar. Alltså, det måste vi börja. Ska vi bli självförsörjande på vår skog, vilket vi har väldigt långt till att bli, då behöver vi börja bygga upp en stark älgstam igen. Och där har vi idag alldeles för många vargar. Ungefär dubbelt så många än det som riksdagen fattat beslut om ska vara inom den gynnsamma bevarande statusen som vi ska ha i Sverige. Så det tror jag är väldigt viktigt. Sen är det väl alltid bra med informationsinsatser så allt fler får upp ögonen för att kanske odla i den mån de kan eller ha lite saker. Alltså, både för den egna sakens skull men också för självförsörjandet. Och vad gäller just jägare så är det ju också frågan om att underlätta och förenkla på olika sätt då, för till exempel att kunna få vapenlicens och att inte straffa ut på det sätt som man gör idag där man dömer jägare många gånger för samma typ av vapenbrott. Alltså att man springer runt med en pistol på ett förortstorg kan liksom generera samma typ av brott då, som om man missar någon licensansökan eller på något sätt gör något ärligt misstag då, med ett jaktvapen. Alltså att på olika sätt underlätta naturligtvis för det. Men sen är ju också självförsörjningsgraden i stor utsträckning handlar ju om lantbruk och annat. Och då handlar det om dieselpriser, det handlar om energipriser.
handlar om att på olika sätt underlätta för människor att faktiskt kunna bedriva lantbruk. Idag är det många som slutar, så man stänger helt enkelt lantbruken därför att det går inte att få ihop ekonomin. Och det är helt fel, vi går i motsatt riktning så att säga. Så att där finns ju en mängd olika saker som behöver göras naturligtvis, och det är också en sån sak som jag tror att vi faktiskt skulle kunna få gehör för i en ny regering. Så att där skulle man nog kunna få se rejäla förbättringar under nästa mandatperiod om vi faktiskt vinner nu på söndag. Får jag komma emellan med en fråga som jag hade tänkt att ställa här? För det kom nu idag tror jag en mätning som visar att 9 av 10 utrikesfödda och 8 av 10 som har kommit hit som flyktingar har semestrat i hemlandet minst en gång. Mm. Har ni sett det? Vad säger ni? Vad säger du Tobias om det? Det är ju värre än väntat. Mm. Och där gör ju Sverige absolut ingenting för att kontrollera det. I Danmark har man ju vad de kallar för välfärdskontroller. Alltså de gör slumpmässiga tester på flygplatsen och ser, men vänta, har du varit utomlands? Du har ju kanske en skuld hos kronofogden eller du lever på bidrag. Hur hade du råd att åka till ditt hemland? Och är det rimligt att vi finansierar det när du har sökt asyl därifrån? Och så vidare. Vi har ju inga kontroller av det slaget. Det har ju Sverigedemokraterna förespråkat. Jag misstänkte och kände mig övertygad om att det fanns den här typen av händelser, men att det skulle vara en så hög andel som reser till sina hemländer, det hade ju inte ens jag trott faktiskt. Nej. Jag tycker det är intressant att den här undersökningen kommer. Hade den gjorts för 5 år sedan? Nej, det är väl en bra poäng, va? Ja. Precis. Det har förändrats en hel del på det sättet. Nej, men det är väl intressant. Elin, andra... Mm. Secret Passion frågar, varför måste jag som jobbar som undersköterska jobba med folk som knappt vet skillnad på höger och vänster? Är det inte dags att legitimera utbildningen inom omsorgen? Vi vill inte ha folk från gatan. Mm. Jag tycker att hon har helt rätt. Alltså, undersköterska gör ju många gånger sköter ju dem, ser till att hela vården går runt. Och om det inte vore för undersköterskorna så skulle det se betydligt värre ut än vad det gör idag. Många gånger är arbetssituationen också väldigt, väldigt slitsam. Alltså, det är höga sjukskrivningstal, det kan många gånger vara... Beroende på var man jobbar så kan arbetstiderna vara förlagda på ett sätt där man får skiftande scheman och delade turer och sådana saker beroende lite på var man jobbar. Och det där måste vi göra någonting åt. Vi stoppade ju de delade turerna nu här senast i budgeten. Lyckades vi förhandla fram på tal om det här med om man kan förbättra socialförsäkringssystem och annat tillsammans med Moderaterna. Vi fick faktiskt igenom att avskaffa de delade turerna. Det är något Socialdemokraterna lovat i. Är det 10, 20, 30 år? Aldrig gjort det. Vi gjorde det första gången vi fick inflytande med statsbudget så gjorde vi det. Alltså de ska fasas ut nu. Men absolut att man borde göra till ett att det blir en legitimering för att säkerställa kvaliteten. För att det är som, precis som frågeställaren säger, man kan inte ta in någon från gatan och sköta de där jobben, utan det behöver man faktiskt kunna någonting. Och det är ju en trygghet, det är både för personalen som ska kunna lita på sina kollegor och för då de som får vård eller får hjälp som ska kunna lita på att det här är en person som faktiskt vet vad han eller hon gör. Mm. Hur är det med språkkrav då inom vården? Så hur ser ni på det här? Ja, vi tycker att man bör kunna ha ett språkkrav, framförallt inom äldreomsorgen. Alltså att när man är äldre till exempel och bor på ett äldreboende, då ska man kunna prata med personalen. Och personalen ska kunna... Det är en sak med språket naturligtvis, men det är också att förstå traditioner och hur det har varit, kunna ha ett meningsfullt samtal där man kan prata om saker. Alltså många äldre blir ju ensamma också, och då är det också viktigt med den sociala kontakten. Och det där är något som jag har sett själv på nära håll, och jag tycker att det där är väldigt viktigt. Och det är också en sån här sak som Sverige kan göra om vi bara prioriterar rätt. Vi har råd med det där. Alltså, det här går att genomföra. Det är inte bara någonting man kan säga. Vi skulle kunna göra det här nästa mandatperiod om vi faktiskt får chansen att vinna nu på söndag. Mm. Elin, nästa fråga. Ja, Gustav Könemyr frågar, hur kommer verktyget inre utlänningskontroll förändras och användas med er vid makten? Men det måste ske i betydligt högre utsträckning. Det innebär i praktiken är att man kontrollerar någon på gatan ifall denna har rätt att vara i Sverige eller inte. Det gjorde man under vad som då kallades för REVA, vilket mötte på väldigt stor kritik från vänsterhåll, för man ansåg att poliserna ägnade sig åt vad man då kallar för profilering, alltså att man kanske utgick ifrån, ja, men vad den här personen för hudfärg, vart rör den sig, hur är den klädd och sådär. Men att tro att man kan på ett framgångsrikt sätt hitta personer som uppefinner sig i Sverige illegalt utan att ägna sig åt profilering är väldigt naivt. Det skulle innebära att man i praktiken skulle kunna stanna min mormor och kontrollera henne för att inte riskera att bli kallad för rasist, och sen så låter man någon förortskille som går och pratar på ett utländskt språk vid sidan av passera för att man inte vill ägna sig åt profilering. Så det är klart att man kommer behöva göra det för att kunna lyckas.
Men det är ju kränkande, Tobias Andersson. Ja, men det blir ju så urbota dumt. Ja, när man, så här, nej, men man ska inte kunna använda sig av någon form av fördom. Nej, men okej, vad konstigt det. Ja. Vi behöver mer av sunt förnuft i Sverige, tror jag Jim Åkesson lite sa så nyligen. Arvid Linde skriver, har ni diskuterat kvotinvandring någonting? Att vi i Sverige borde ta in fler människor från USA, England, Sydamerika, Australien och andra länder för att få en beblandning av människor? Ja, alltså, det finns ju väldigt många olika typer av invandring. Alltså, människor som kommer från de där länderna kommer ju typiskt sett hit därför man till exempel har fått ett arbete här eller att man har kanske gift sig med någon här eller så. Det är typiskt sett inte den invandringen som är problematisk. Och där tycker vi tvärtom att framförallt om man kommer som kvalificerad arbetskraft med, och har ett yrke som vi har brist på i Sverige, då är ju det någonting som är positivt. Det kan ju vara till gagn för vårt land. Det är inte där så att säga, problemet ligger, utan problemet ligger ju i den här asylrelaterade invandringen som vi har haft från Afrika och Mellanöstern framförallt, där människor har kommit i väldigt, väldigt stora mängder. Ofta har man ju då inte flyktingskäl, vilket man ser till exempel på de här, den här statistiken. Ja, just det, de som åker hem på semester. Så, precis. Mm. Så att det är inte riktigt, hur ska man säga, ja, man kan inte riktigt byta ut dem, det är inte riktigt så. Men det viktiga nu framför allt är ju att vi får ett asylstopp så att vi inte får mer asylrelaterad invandring till Sverige. Sen så får vi börja hantera de problem som vi har här på olika sätt. Men där kommer ju också då frågan arbetskraftsinvandringen, för den är ju väldigt omfattande idag. Ja. Vad har ni för inställning här nu inför hösten? Vår idé är ju att man bör göra det som kallas för arbetsmarknadsprövning. Alltså man bör titta på vad behöver den svenska arbetsmarknaden för kompetenser? Finns det brister? Om vi till exempel behöver vad det nu kan vara. Vissa typer av ingenjörer kanske, vissa typer av yrken finns det brist i Sverige. Men då kan det vara rimligt att ett företag kan ta in arbetskraft utifrån i just det yrket. Men man ska ju inte ha arbetskraftsinvandring i yrken där vi inte har någon brist eller där svenska arbetslösa faktiskt skulle kunna ta anställning eller unga till exempel. Alltså som arbeten i storkök eller den typen av arbete. Arbetskraftsinvandring idag är ganska omfattande i till exempel restaurangbranschen och sådär. Och där blir då frågan, får ni med er Moderaterna på det här? Ja, det kommer vi få. Det känner jag mig helt övertygad om, att där kommer vi kunna hitta en modell. Därför att alla förstår att den här arbetskraftsinvandringsmodellen som vi har idag, som härrör ytterst från Reinfeldt-regeringen, den missbrukas. Därför att det är en sak det här med som sagt att vi tar in arbetskraftsinvandring i yrken där det inte finns brist. Men många gånger är det ju bara förtäckt asylinvandring eller förtäckt bidragsinvandring. Det är inte människor som kommer hit och arbetar överhuvudtaget, utan man tar sig in på det sättet bara. Det bedömer jag att där har vi, det har alla förstått. Sen kan modellen skilja sig åt. Vi tycker att den här idén med arbetsmarknadsprövning är bra. Jag tror att Moderaterna föredrar en modell med någon typ av lönegolv, att man måste ha en viss lön. Alltså, så att det finns lite olika modeller, men där bedömer jag att det kommer vi kunna få på plats relativt snabbt om vi vinner valet. För Tobias, det är väl så att den här omfattande arbetskraftsinvandringen som har skett på väldigt konstiga grunder ibland, den har ju gött kriminaliteten. Absolut. Ja. Så enkelt här. Mm. Mm. Korta svar, är föredömligt. Ja, har vi något lite mer positivt på slutet snart, här? Det är snart dags att runda av, så ja. Jättekorta svar nu. Vi tar några stycken. Vad älskar ni mest med Sverige? Naturen. Sommaren. Ska vi se. Varför fungerar inte passmyndigheterna, speciellt Londonambassaden? Han väntar på en bokningstid i 8 månader. Vi är många desperata utlandssvenskar som är i kaos. Morgan Johansson. Det var så enkelt. Skatman frågar, vad gör ni åt stolar vid kommunfullmäktige runt om i landet som antagligen är tomma efter valet? Det kommer inte bli så många, min förhoppning i alla fall. Det finns ett fåtal kommuner där vi inte ställer upp mig veteligen. Mm. Men överlag så kommer vi ha bättre täckning än många andra partier. Mm. Sven-Olof Jörgensen, vad ska Sverigedemokraterna göra med bankkunder som låst sina räntor om de går upp som elpriserna? Vad vi ska göra med bankkunder som låst sina räntor? Mm. Jag förstår faktiskt inte riktigt frågan. Alltså, du menar om de ska låsa sina bankräntor på sina lån om räntorna går upp?
otydligt. Det kan vara som så att bankerna har gått, eller det har funnits farhågor om att man ska riva upp elavtal och annat, kanske faller stiger. Det skulle kunna vara så även att man är rädd för att bankerna river upp en fast ränta om räntorna stiger. Men det är inte jättepolitiska beslut. Vi har ju en separat penningpolitik i Sverige, så jag har nog inget jättebra svar på frågan. Nej, sen så tror jag så här, om det handlar om force majeure, så tror jag att det är väldigt skillnad. Alltså skillnaden mellan elpriserna har ökat liksom enormt. Vi pratar liksom, jag vågar inte säga en siffra här, men alltså de är mångdubblats. Mm. På ett sätt som gör att i praktiken så riskerar ju elproducenterna att gå i konkurs om de ska sälja till de här priserna. Och därför har de åberopat force majeure. Nu får vi se hur det går med det, om de får igenom det. I bankräntan ökar inte på det sättet. Den ökar en eller möjligen två gånger, men inte, det är inte alls samma exponentiella ökning, eller man ska säga. Så jag tror inte att vi kommer att hamna där. Om det är det som är frågan, så tror jag inte att vi kommer att hamna i en sån force majeure situation med banken. Men du, Henrik, jag tror att många nu oroar sig för elpriserna. Och vad kommer, om ni vinner här, vad kommer ni kunna erbjuda företag och privatkunder nu som får fruktansvärda... Vad är er inställning här? Hur ska vi få ner priserna? På kort sikt så handlar det ju om dels att se till att vi i alla fall inte behöver ta ut moms och skatt på de här priserna. Utan att vi försöker få ner dem så gott det går. Sen har ju vi sagt ja till det här paketet som innebär att vi också kommer att kunna ge ha ett typ av pristak då. Mm. Så, men det handlar ju på kort sikt. Alltså för att klara, men går det att få ner skatterna snabbt? Eller blir det till årsskiftet i så fall? Ja, alltså vissa av de här grejerna har ju viss eftersläpning. Men det handlar ju om att, så att säga, klara vintern då, så att säga, med de här direkta åtgärderna. Och det här är ju egentligen inte bra. Alltså det är egentligen inte bra att strössla pengar på det här sättet. Ja. Men vi är ju tvungna att göra det, för svenskarna kan inte frysa i vinter. Kan inte gå tillbaka till fattig Sverige. Men vi måste ju ha en dräglig tillvaro. Plus att företagen får slå igen. Och företagen, precis. Alltså det är väldigt massa företag som drabbas väldigt hårt, och det slår ju på jobben. Men det här är liksom inte hållbart, så det här kan vi inte göra varje vinter. Utan vi måste ju tillbaka till en stabil elproduktion. Och då handlar det om att bygga kärnkraft. Det är det som är den planerbara, billiga energikällan. Så att det är ju en kort och en lång sikt här. Men det här är ju en resultat av att de slog sönder. Vi hade kanske världens bästa energisystem som Socialdemokraterna och Miljöpartiet slog sönder. Och det är det som svenskarna får betala för nu i vinter med de här priserna. Mm. Mina herrar, det är inte många dagar kvar till valet. Vad ska ni göra resten av valrörelsen, Tobias? Fort flera möten, eller ska du börja trappa ner? Eller? Nej, men jag hade sista skoldebatten idag faktiskt för egen del, den här valrörelsen. Nu är det ju skolval, så trappar de ner på det. Så för egen del blir det mest medieframträdanden. Det kommer vara ju såväl Sveriges Radio som SVT, Expressen och mycket annat. Så ska jag försöka hinna besöka lite valstugor också, men huvudsakligen medieexponering. Mm. Henrik? Ja, men det blir väl samma här. Det blir en del intervjuer och annat, och försöka komma ut i valstugorna. Alltså det är klart att vi inte kan, bara för att svara på din fråga, trappa ner nu, utan tvärtom ska vi försöka lägga in sista växel här nu. Alltså, för ska man vinna ett 100 meters lopp, då får man springa 110 meter. Man kan liksom inte sluta på 90, för då kommer någon annan gå om. Så att vi får köra in i kaklet nu. Du får äta upp pizzan om du ska orka med. Kolhydratladda här nu i sista dagarna. Ja, och bänkpress, vad var det han skulle ta nu? 100 eller? Jag får nog träna ett tag, men jag ska komma tillbaka till de nivåerna. Men visst. Precis, du får bli tillräckligt stark för att dra ett tåg, sådär, ett SD-tåg, trycka på. Man gör ju det, sådär, styrketävlingar tror jag. Mina herrar, Henrik Wing och Tobias Andersson, stort tack för att ni kom hit ikväll. Tack ska du ha. Och stort tack till er som har tittat och som har skrivit in frågor. Vi har inte svarat långt ifrån på alla, men på några i alla fall. Och glöm inte bort att rösta på söndag om ni inte redan har röstat. Rösta för förändring om ni tycker att vi behöver ett Sverige som är bra igen. Stort tack för att ni har tittat. Hej då.